Nummer sju. För tvåtal gäller att tvåtal gäller att summan är 79 och differensen är 25. Vi skulle skriva x är första talet och y den andra talet. Alla, vad har hänt med talet? Talet. Händer med min tablet. Okej, så vad säger den? Summan av dem, så x plus y är lika med 79. Och differensen, x minus y, är lika med 25. Och det är min etta och det är min tvåa. Som ni ser kan använda additionsmetoden direkt. Där de är positiv 1 och negativ 1. Det här blir 0. Så här är 2x är lika med 14. Nej, 104. Så x måste vara den ena talet. Ska vara 52. Och där summan ska vara 52. Så 52 plus ena summa, ena talet är lika med 79. Minus 50, jag har använt ettan. Förlåt, jag har inte berättat. 52 där. Minus 52. Det är 0. Så har jag i. Är lika med. Vad fick jag? 7. 27. Så har vi svaren då. X, det ena talet måste vara 52. Och det andra talet är det 27.